Okej. Ja, ut och promenera i Stockholm. Just nu är vi på väg till veckans affär för att köra... Vad blir det? Tredje eller fjärde avsnittet av VR Live. Så, ja. Tänk bara passa på. Kan man leka lite så ska man leka lite. Anyhow. Så ska man se om man försöker undvika att bli överkörd av en taxi. Vi ska göra den här gången också. Ja. Jag har inte så jävla mycket att berätta egentligen. Jag har precis varit och träffat kommunikationsfolket på Fores. Och de, till min glada överraskning så är, har de faktiskt tänkt rätt. Jag undrar om det är Linnea Pontvik från Kommunikation Nya Medier som har lett dem in på den rätta vägen. I sådana fall respekt till Linnea. Visst. Men... ja, nej men fan... De kan göra stordåd om de lyckas hålla trycket upp och göra rätt saker. Det ska bli spännande att följa dem. Men i alla fall, bara en liten kortis. Det är fredag och först VR Live och sen ska jag försöka hinna till Bluster. Sen kan köra lite Bluster-TV. Så, säger så länge. Tack för att titta. Bye bye.